Tjena YouTube, välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video så ska vi göra någonting riktigt roligt, som vanligt. Vi fortsätter med challenges. Som ni vet så har jag gjort massvis med challenges där jag svarar på går det att vinna. Jag har en hel serie, jag har hur många klipp som helst. Det är bara kolla spellistan, där hittar ni massa. Men idag är det dags för no jump challenge, alltså att man inte får hoppa. Och jag kör tillsammans med PNS:er och båda två har unbindat hoppknappen. Så vi kan absolut inte hoppa och det är riktigt svårt. Men jag hoppas ni gillar videon och gillar ni den så slå gärna en tumme upp. Kan vi slå 300 likes så är ni fett nice. Och det är många av er som kollar som inte subscribe. Så släng gärna iväg en subscribe med. Så hörs vi i nästa video. Se till att njuta nu. Ha det gött. Ska vi hoppa fatal? Vi kan inte hoppa. Nej, vi kan inte hoppa. Vänta då, jag måste gå in och ställa. Nej, men den hoppar ju i slutet av bussen. Ja, ah, okej. Okay. Ja, men då får vi köra junk typ, eller? Ah. Ja, men folk kommer ha hunnit hoppa block. Okej. Okay. Eller ska vi köra block? Vi kör block. Ja, let's go block. Alltså, fy fan vad kul. Den tänkte jag inte på. Nej, det är en som... Nej, han landar... Fucking hell. Jag går på kistan. Är ni på båten? Nej, nej för fan. Du dör väl inte? Ja. Nej, fast nu... Ja, oh, jag tror inte jag kunde... Nej. Jo, det är någon här. Nej, just det. Det går inte komma upp. Alltså, alltid när jag crouchar så hoppar jag upp. Eller hur? Det gör man ju. Behöver du hjälp, by the way? Jag vet inte. Nej, folk säga. Liksom. En död. Fan, kommer jag ner här då? Varför slår ni ner mig? Jag kommer. Nej, men han dog direkt. Det jaha. Oh, nej. Nu skjuter någon. Nu skjuter någon som fan på mig. Jag ser. Där är folk West med. Han har byggt upp högt. Ser du? En knockad. Vem har de? Där. Jag pushar han. Nu kommer 90s. Oh, du, en är jättenära mig. Fuck, jag kommer dö. Hur nära dig? Han är på mig. Ja, men vad är han du knockade? Ja, skit i han, för fan, jag är död. Jag kommer på dig nu. Han är så död, för fan! Alltså fy fan vad dålig man känner sig. Alltså man känner sig så jävla dålig. Ja. Oh my god alltså. Det tog ett tag för mig att fatta att jag kan ju trycka på duckknappen igen för att inte gå runt och smyga. Jag använder alltid hoppknappen till det. Bra. Och detta 90s. Ja just det, inga mats. Fan. Bra! Så är jag! Så tar du mig i bilen där sen också. Ta med dig något gott vapen till mig. Oj, var är du då? Du är där uppe. Jag är död. Ja. Nej, du kommer inte hela vägen. Nej, men hur fan kommer jag till dig då? Du får väl lägga en launchpad. Ja, så kan du göra. Bra. Det här kan bli en svår challenge alltså. Ja. Riktigt svår. Tjena Gorkan. Där har du mini. Jag har ingenting där nu. Jag behöver. SMG. Ja. Ja du, bollar var här. Gott om. Bra. Men vi får just det. Kan du hålla i en mini? Ja, jag kan hålla i mycket. Finns det någon AR där till mig tror du? Ja, här finns. Och här finns drumgun och hela shabadulan. Ja. Nu är jag trött på luta så nu går jag in i en boll. Mm, jag har ingen på. Fan, men vi kan inte hoppa denna bollen. Här är folk, så du vet. Vi går på dem, eller? Ja, ja. Du, det är folk som har byggt upp där också. Ja. Han är taggad, han som är där. Ganska mycket. Jag skiter i honom. Vi tar dem som är jobbiga.
Han slänger en massa nades på de här nu. Akta nu. En knockad. Ja, en på mig. Ja, han är... Oh my god, någon sköt ett sniperskott precis bredvid mitt huvud. Du klarar dig, va? Nej, det är knappt alltså. Jag har två på mig. En knockad. En är på mig. Jag har inga match kvar. Jag måste ställa dig upp, gubbe! Vad fan? En är under mig, Pontus. Nej! Uh-oh. Jag är död. Fan! Du igen alltså? Ja, av mig själv. Nej. Jo. Hur du är du nu? Ja. Jag vill inte prata om det. Kan jag rädda dig? Ja, det kan du. Jag har en launchpad. Alltså du har ju dött varje challenge vi har gjort. Ja, jag vet. Så är jag. Fy fan. Jag var ju typ i en billfight med någon. Här Rift. Jag har en feting till dig, vi vill ha. Var är Riften? Under oss. För fan. Vill ha en feting? Ja, men vi får nog ta det sen. Okej. Okay. Ja, folk kan är, han tar vi. Ja. Han är helt själv. Nej, är det dina nades? Ja. Han lockad. Nice. Fan alltså. Har något kul. Minis här. Här har du feting. Tack. Och här är medkit till dig. Okej, okay, men det går ju bra. Hur många kills har du? 4. Du då? Det. Se till om du hittar en brasa. Jo, oh, nej, folk här, folk. Merry Christmas. Ja, ta det lugnt. Jag har inte... Jag kan inte komma... Jag kan inte hoppa eller något. Jag drar upp i streamerna. Ja, men jag är med dig, jag är med dig. Nej, han är ju där! Nej! Launcha. Är det din face? Nej. Nej, men då är det han där borta. Ta han istället då. Nej, oh, där är två. Ja. Han vågar. Det är så jävla jobbigt när man inte kan hoppa alltså. Jag vet inte vad man ska göra. Nej. Man kommer liksom inte upp heller. De är på, en är jättelåg. Jättelåg. Är någon som är close på dig eller? Nej, en annan. Minus 70 på han över dig. Han andra är också låg. Fiskjäveln. Ja, du, vi drar ner skiten. Vi skjuter ner skiten. Ja. Fan minns det. Tror bara det. Jag tror inte det är så bara alltså. En är på mig, Jag behöver hjälp. Jag kommer. Knock. No. Se om han kommer ner nu. Jag på mig. Han är död. Nice. Uff. Jag är så jävla låg. Hade du mer medkits? Nej, det var bara ett. Det är här borta. Vad är det? Fan. Här är ja. Alltså Pontus. En här uppe. Det är inte konstigt att jag sa att du var noob Pontus. Ja, men du dör ju hela tiden. Men jag blir sniper från 160 meter. Jag har en launchpad om vi ska ta den. Ja, men jag har min boll.
Jag behöver ha heals alltså, jag har 9 HP. Ja, men det behöver jag också. Hallå då, snälla Jesus av Fortnite-arna, ge mig en shag. Du, jag tar minot då. Ja, gör det. Nej, någon sköt ner mig. En på mig. Fuck, jag drar in här. Jag lägger en launchpad på mig själv. Ja. Kan jag det här då? Ja, de är uppe i det jävla tornet. Ja, precis. Jag klarar mig. Jag lyckades ta din launchpad också. Alltså, ska inte här finnas bananer? Där har vi bananer. Jag behöver gå från bananerna. Alltså, det här är noob warning. Vadå? Nej, men alltså, jag gick och kröp i vattnet. Men det här är... Jävlar. Folk northwest. Du, hur fan gör vi detta egentligen? Jag vet inte. Jag har fullt upp med bygga här, kanske. Allt man gör blir ju fullt upp med. Ja, precis. Jag är i zonen. Ja, aj, jag är ju inte i zonen, fan också. Alltså grejen är att man kan inte göra något. Man är ju searing duck så fort man... Kom inte ens upp här. Jag vet inte vad jag ska göra. Nu har jag byggt en liten fegbas. Ja, jag bygger en liten bas här uppe. Vad är de andra? Det är ju 8 kvar. Varför kör folk så här tryhard? Jag vet inte. Men, ja. Hittar du... Jag menar, vi kör ännu inte hoppa... Vi får inte hittar hoppa. Hittar du någon bandage? Nej. Så nu är det någon annan här vid mig som håller på att skjuta. Ja, jag sköt ner looten. Nej, fan. Den gick inte hela vägen. Den har ju stängts av nu, den. Den har uppe. Den i mitten. Jo. Är lockad här. Den har ju stängts av, den där uppe. Du, det är en lockad där. Ska vi gå på dem, eller? Ja, ja. Nej, det skulle vi inte gjort. Nu skjuter de på mig. De launchar. En ändad. Ja, de är låga. En är vit. Han som cirkulerar där. Ja, träff 27 vikt. Ser han där uppe, va? Du är en på dig. Två pers på mig. Två pers. En lockad. En till. Oh my god. Nej, jag tror inte det. Alltså, det här är så jävla jobbigt. Det är ett lag plus en kille till som är låg. Skoja. Nej, jag kommer inte upp där, eller hur? Jo, nu. Det här är så jävla sjuk. Oh my god! Låt mig vara! Lägg knapp som då. Nu är det tyst. Var landade han i trädet? Alltså, jag kan inte se om jag hatar detta. Varför är det så här i detta? Jag har inte allt för mycket mats heller. Nej, det här är kört. Nej, det är det inte. Jo. De är låga. Ja, här ser du mitt HP eller? Ser du mitt HP i mina mats? Ja, det är lugnt. Du får nästan hoppa ner på dem, tror jag. Nej, för fan. Ja, de sitter bara där i. Ja, det var inte kul, va? Bra. En kvar.
Köpa ner där. Du gör som du vill. Ja, du måste nästan hoppa ner om det ska bli en hilo. Det behöver inte bli någon hilo! Boom! Så ja! Hur många kills fick du? 8. Ja, det är 7. 15 kills utan att hoppa. Fy fan, vad grymt alltså. Vi säger så här, YouTube, Twitch, svar på frågan, går det att vinna utan att hoppa? Ja, det går att vinna utan att hoppa.